1% är detsamma som en hundradedel, som kan skrivas i decimalform som 0,01. Vi ändrar från procent till decimalform så att man flyttar det osynliga kommatecknet som finns här två steg till vänster och då blir det 0,01. På motsvarande sätt kan vi ändra de här procenterna till decimalform genom att flytta kommatecknet. Till exempel här så var kommatecknet där och så flyttar vi det två steg så blir det 0,7% blir 0,007 i decimalform. När vi räknar så ska de här värdena alltid vara i decimalform medan i texten, i uppgifterna och i svaren så är de i procentform. Här är det första exemplet. Hur många procent är 12 gram av 64 gram? När frågan är hur många procent så då vet man att räknesättet ska vara division. Det är en bra minnesregel att komma ihåg. Hur många procent då ska det vara division. Och för att veta vad man ska dividera med vad så är huvudregeln det att det man jämför med ska i nämnaren. Och ett sätt att kolla vad som ska vara vad man jämför med så är i det här fallet att det värde som kommer efter av är det som man jämför med och det är det som ska i nämnaren. Så i det här fallet blir räkningen 12 gram dividerat med 64 gram. Svar i decimalform blir 0,1875. När vi flyttar kommatecknet två steg och avrundar så blir det 19%. Så blir svaret 19%. Vi ska ge svaret i två gällande siffror för att de här 12 gram och 64 gram har också två gällande siffror. I exempel 2 så står det att hyran ökar från 670 euro till 720 euro. Men hur många procent ökade hyran? Så igen är frågan hur många procent, så det är en division, men nu är det procentuell förändring. Och då ska man, då är minnesregeln den att man ska ta det nya värdet dividerat med det gamla värdet. Och då lönar sig att skriva upp så här att först är det 670, så blir det 720. Då ser man härifrån att det här är det nya värdet, det här var det gamla ursprungliga värdet. Och då vet vi att vi ska ta det här nya värdet som är 720 dividerat med det gamla som var 670. Och då får vi svaret 1,07462. Det här kallar vi för förändringsfaktorn. Och när vi skriver det i procentform så blir det 120,462%. Och då tänker vi oss att det här startvärdet, det här gamla värdet, det är 100% och det nya värdet är 120,462%. För att se hur många procent det har ökat så måste vi ta den här 120, och så vidare procenten minus 100% och då får vi svaret till 7,462 som avrundat blir 7,5%. Exempel 3 är en bok som från början har kostat 89 euro och nu säljs för 59 euro. Och så är frågan hur många procent är rabatten, med andra ord, med hur många procent har man sänkt priset. Så en är det division, en är det procentuell förändring. Så igen ska vi ta det nya värdet dividerat med det gamla värdet. Härifrån ser vi att det nya är 59 och det gamla var 89. Så nu ska vi ta 59 dividerat med 89. Och då blir förändringsfaktorn 0,6629 och så vidare i procentform 66,292%. Och då ska vi, tänker vi igen att 89 motsvarar 100% och då är skillnaden mellan 66,292 och 100% blir 33,7 och så vidare procent, så svaret med två gällande siffror blir 34%. Hur många procent större är 95 kilo än 72 kilo? Igen är frågan hur många procent, så det är en division, men nu är det inte frågan om ökning eller minskning utan nu är det fråga om procentuell jämförelse. Och då måste man ur texten kunna se vad det är som ska jämföras med vad. Och då kan man kolla, det här ordet än är då viktigt. Det som kommer efter än så är det man jämför med och det är det som ska i nämnaren. Så då får vi den här divisionen, 95 kilo dividerat med 72 kilo. Förändringsfaktorn blir 1,394 och så vidare i procent blir det 131,94%. Och då tänker vi oss igen att det här värdet som vi jämförde med är 100%
och då hade ju ökat med 31,94%. Och eftersom både 95 kilo och 72 kilo är med två gällande siffror så avrundar vi svaret till 32%. Och exempel 5 står det att vi ska beräkna 18% av 679 cm. Så nu vet vi procenten. Det frågas inte efter procenten utan vi vet procenten. Då är det inte division, då är det multiplikation. Och då ändrar vi procenten till decimalform. Och i det här fallet, när vi ska bara ta 18% av 679, det är inte fråga om ökning eller minskning. Utan det är bara procenten av någonting. Så då är det bara att multiplicera 0,18 gånger 679 och så får vi svaret direkt där. Så om vi avrundar till 120 cm. I exempel 6 står det att i en klass är 6 elever sjuka och det är detsamma som att 26% av eleverna i klassen är sjuka. Hur många elever finns det i klassen? Alltså vi har tagit 26% av någonting och fått svaret 6. Och vi ska kolla att vad var det vi tog 26% av? När vi vet svaret så då lönar det sig att lösa uppgiften med hjälp av en ekvation. Så vi sätter antal elever i klassen till x. Det finns x elever i klassen. Och så har vi tagit 26% av x och svaret blev 6. Då får vi den här ekvationen. 0,26x är lika med 6. När man löser den ekvationen så mellan 0,26 och x finns ett osynligt gångertecken. Motsatsen till gånger är division. Därför dividerar vi med 0,26. 6 dividerat med 0,26 är 23,076. Och eftersom vi ska ha helt antal elever så blir svaret då 23 stycken. Kom ihåg alltså att när man vet svaret så löser man det med hjälp av en ekvation. I exempel 7 står det att en person vars lön är 3270 euro får en löneförhöjning på 5,3%. Vilken blir den nya lönen? Nu är det fråga om en procentuell förändring. Vi vet procenten och vi ska kolla det nya värdet. Då tänker vi oss att från början har vi 100%, så kommer det 5,3% till. Så det nya värdet blir då 105,3% när vi tänker oss att det ursprungliga värdet var 100%. När vi flyttar kommatecknet så får vi förändringsfaktorn som 1,053. Och eftersom vi vet procenten så skulle det vara multiplikation så vi multiplicerar förändringsfaktorn med den gamla ursprungliga lönen och då får vi den nya lönen som blir 3443,31 euro. Exempel 8 så det är en rock som säljs med 35% rabatt. Från början kostar den 189 euro. Vad kostar den efter rabatten? Så då alltså ska vi sänka priset med 35%. Då är vi på samma sätt som i föregående uppgift, men istället för att ta 100% plus så tar vi nu 100% minus. Så förändringsfaktorn blir 0,65. Och så multiplicerar man det gamla priset, det ursprungliga priset med 0,65 så får vi det nya priset som blir 122,85 euro. I exempel 9 står det att vi har en värde på en aktie har ökat med 12% och efter det så är värdet 28 euro. Vilket var värdet före ökningen? Så vi har ökat någonting med 12% och så blev svaret 28. Så igen vet vi svaret och när vi vet svaret ska vi lösa med en ekvation. Så då måste vi fundera om det står att det har ökat. Om det ökar med 12% så måste man ta 100% plus 12. Och vi sätter först värde på aktien i början är x. Och så när det har ökat med 12% så då tar vi 100% plus 12 så förändringsfaktorn blir 1,12. Och så har vi då tagit förändringsfaktorn gånger det ursprungliga värdet så får vi det nya värdet. Det ursprungliga värdet är x, det nya värdet är 28. Då får vi den här ekvationen. 1,12x är lika med 28.
Och igen löser vi ekvationen eftersom vi här har ett gångertecken, så dividerar vi med 1,12 och 28 dividerat med 1,12 blir 25. Så det ursprungliga värdet var 25 euro. Kom igen ihåg alltså att när vi har procentuell förändring, när vi vet svaret på uppgiften, när vi vet vad det nya värdet har blivit och när vi vill räkna ut vad det gamla värdet var, så måste vi lösa det med hjälp av en ekvation. Och när det står att det har ökat, så måste vi ta 100% plus.